Och nu säger jag välkommen till två nya gäster, nämligen Johan Norberg, liberal debattör, och Maja Rosén som leder kampanjen Flygfritt 2020. Du tycker i princip att man helt borde avstå från att flyga. Varför då? Jag tycker att i det här läget som vi är i nu, alltså mitt i en akut klimatkris, när vi har IPCC har gett oss 10 år på oss att halvera utsläppen och utsläppskurvan måste börja vända neråt innan 2020. Så att här och nu så tycker jag att vi ska göra allt vi kan för att minska våra utsläpp. Och just flyget står ju för så otroligt höga utsläpp. Bara genomsnittssvenskens årliga flygresa mellan Stockholm och Spanien släpper ut över 1 ton koldioxid. Och det är den mängd vi behöver minska våra utsläpp till totalt. Så man kan ju säga att flyget står för 100% av de utsläppen som vi borde ha. Men det här med flygskam, borde man ha lite dåligt samvete om man flyger någon gång då och då? Om man känner till konsekvenserna av det så tycker jag man ska ha det. Men det jag har insett är att de allra flesta har inte förstått hur stor betydelse ens flygresande har. Man tror att det finns utrymme för några enstaka flygresor så länge man sopsorterar och kanske cyklar till jobbet. Johan Norberg, du tycker inte vi ska minska vårt flygande. Varför inte då? Nej, men jag tror att ett skäl till att flyget har dykt upp i den här diskussionen så mycket, det är dels naturligtvis det är stora utsläpp därifrån, men det är också för att det känns som att det är onödigt på något vis. Det är något man kan avstå, vi behöver inte åka till Thailand på semestern och det kan ju stämma. Men om man ser på flygets betydelse generellt i vår moderna värld så skulle jag säga att det är helt enormt. Det handlar om sånt som naturligtvis träffa släkt och vänner, men det handlar om handel, det handlar om affärsresor, det handlar om möten, forskningsmöten och jag skulle även säga förståelse, gemenskap mellan människor över gränser. Där har flyget varit otroligt centralt. Och låt mig bara ta ett enda litet exempel på det. Notre Dame, katedralen i Paris, när den stod i lågor här om veckan, så var det en explosion av sympati på sociala medier i Kina. Och president Xi Jinping skickade kondolenser till franska presidenten och sånt där. Samtidigt från Indien, grannlandet som är lika stort i praktiken, inte ett ljud. Och vad var skillnaden? Jo, det är att Kina är på den nivån där en ganska stor del av befolkningen ändå reser internationellt, ser andra delar av världen och också känner med dem mer när saker händer. Och det är en viktig sak som vi inte ska förlora, tycker jag. Men måste vi inte också tänka på klimatet då? Absolut måste vi göra det på alla områden. Och flyget står för en ganska stor del, 2% eller beroende på hur vi räknar av koldioxiden runt globalt på det här området. Och det är ju därför vi måste se till att få fram den teknik som gör att vi kan flyga på ett bra sätt. Och det pågår hela tiden. Bränsleeffektiviseringen har pågått med mer än 2% varje år. Därför att forskare, ingenjörer sliter med detta dag som natt. Bättre teknik, det är grejen, låter det som. Ja, alltså jag är helt för bättre teknik, men just nu så har vi inte den tekniken. Så att innan vi har den så kan vi inte fortsätta flyga på det sättet vi gör. Och jag håller ju med dig, Johan, att flyget har haft stor betydelse och det har ökat vår förståelse för omvärlden. Men nu då måste vi ju använda den förståelsen för att inse att människor runt om i världen faktiskt redan idag dör till följd av klimatförändringarna. Då är det inte rimligt att vi svenskar ska åka på Thailandssemester till exempel. Om alla i världen hade ökat sitt flygresande till motsvarande en Thailandsresa per år, då skulle de globala utsläppen totalt öka med 50% när vi i själva verket är i ett läge där de behöver halveras så fort som möjligt. Vad säger du om det? Och det är ju här vi måste ställa oss frågan, vad är det då det enskilda beslutet att flyga eller inte flyga gör för skillnad? För att jag har stor respekt för att man sliter med detta. Jag sliter med detta själv och funderar på hur min livsstil påverkar klimat och andra människor. Tänker du att du ska flyga mindre? Jag undviker onödigt flygande. Jag försöker undvika onödiga saker generellt naturligtvis. Du kan anmäla dig till ett flygfritt år och prova på saken nästa år. Ja, men det vågar jag inte. Men du tycker ju snarare att vi kanske ska flyga mer. Jo, för problemet är att även om det kan ha varit 15 000 eller något sånt som då sa att de inte skulle flyga år 2019 i Sverige. Jo, men vad är det jämfört med den utveckling som sker på andra håll ändå? Ta bara då Asien. Den utveckling som sker som gör att man vill då upptäcka världen, man vill se andra för andra människor, gör att den andelen ökar lika mycket på bara den timme som kommer härnäst. Med 300 000 människor igår, 300 000 nya idag, 300 000 nya imorgon. Så vad individer gör, det spelar inte så stor roll? Nej, att om jag avstår, om Sverige försvann så skulle det inte göra någon som helst skillnad. Men om vi här i Sverige skulle kunna bidra till en teknik som ens minskade bränsleåtgången med 1% i flygmotorerna, då skulle det göra skillnad även i Kina och i Asien. Alltså, hur mycket kan vi påverka som individer? Alltså, som du säger så ökar ju flygresandet på många ställen i världen och desto större anledning då att vi som har förstått konsekvenserna av det här avstår flyget. Men vi är för så få jämfört med
Kina? Nej, jag kan hålla med om att när jag bara avstod från att flyga som enskild individ, då gör det inte så stor skillnad. Men nu då så driver vi en kampanj som går ut på att 100 000 svenskar tillsammans lovar att ta ett flygfritt år. Och blir vi 100 000 svenskar här så har det en enorm påverkan både på andra människor i Sverige runt omkring, men även i andra länder. Redan nu finns det ett jättestort intresse för flyget och för vår kampanj. Och som vi såg på inslaget här innan så har ju det här begreppet flygskam till exempel redan spridit sig. Så att det får ju igång en debatt och det får ju igång människor. Och det handlar inte heller bara om flyget. För det vi har sett är att just flyget är en av de sista sakerna man är beredd att avstå. Så att acceptera att vi inte kan fortsätta flyga, det blir lite som att acceptera klimatkrisen i stort och väcker liksom ett engagemang hos människor. Jag har pratat med jättemånga som liksom nu även vill minska sina utsläpp på alla andra sätt och framförallt att man kommer igång och vill ställa krav på politikerna. För att om människor ska ställa de politiska krav som krävs så måste vi förstå vad det är som behövs. Och då är det väldigt bra att få den här kopplingen till sig själv, för det berör. Är det inte så att om några går före så kommer resten med? Ja, det återstår ju att se. Än så länge har det inte riktigt varit så. Vi ser ju tvärtom att det går åt fel håll i länder som USA och liknande. Att det inte Tänk då, Johan, om gjort någon så som stor du skillnad. som har varit skeptisk till det här skulle anmäla det till ett flygfritt 2020 och gå ut offentligt med det. Då skulle du få med dig otroligt många människor som inte redan tidigare hade tänkt på det här. För det är ju det handlar om. Vi vill göra som de vi identifierar oss med. Och särskilt då om man är någon som har flugit mycket innan och fattar det här beslutet, då får du med dig resten. Jag tror att du överskattar just min betydelse i det här tror jag sammanhanget. inte. Men jag gillar ju din kampanj. Men jag önskar att du gjorde den i Ryssland eller i Kenya eller liknande. Vi vill öppna den i alla länder. Tittar man på Sverige så har vi flygbolag som är världsledande när det gäller att satsa på sånt som klimatkompensation, bättre teknik, lättare material så att det inte drar lika mycket, hitta bättre grönare flygvägar och liknande. Det vore jättesynd om det just är svenska flygbolag som lägger ner därför att du är så framgångsrik med din kampanj här. Men det här handlar inte bara om Sverige, utan den här kampanjen då, målet är att driva den i så många länder som möjligt. Än så länge så har den startat även i England, Danmark, Belgien och Frankrike och flera länder är på gång. Så tanken är att det här ska vara en global rörelse. Du flög senast för 11 år sedan, Ja. eller hur? Det var sista gången. Ja. Flyger du aldrig? Är lockad? Nej, alltså för mig har det bara blivit en självklarhet. Det finns inte som ett alternativ och det är liksom ingenting jag funderar på. Så att det enda som skulle kunna få mig att flyga det är ju liksom i så fall mina barns liv i princip stod på spel eller någon liksom akut händelse. Men jag tror att när man liksom väl förstår, alltså om jag har ju insett då att varje enskild flygresa faktiskt liksom försämrar förutsättningarna för att mina barn ska överleva på den här planeten, då vill jag ju inte flyga längre. Nej, vet du vad? Det här var superspännande. Jag skulle vilja höra lite grann om hur du tänker mer. Men vi måste sätta punkt. Tack så mycket för att ni kom ikväll.